flicka lilla, du ska aldrig glömma det. De kan ta pengarna ifrån dig, men de kan aldrig ta din begåvning ifrån dig. Alltså att musicera här blir för mig egentligen, det är nästan som ett, kanske som ett sätt att meditera. Alltså min kärlek och min känsla för musik, alltså den är så otroligt stark, så att om den skulle tas ifrån mig, eller jag inte skulle kunna spela längre, eller jag inte då skulle kunna få kanske istället då sjunga eller på något sätt hålla på med musik, alltså jag skulle bara vissna bort.